Varmt välkomna till ett avsnitt. Idag ska vi göra en drink från den här boken. Den här boken heter The Art History of Mixing Drinks by Frank Mayer of the Ritz Bar Paris. Det är en bartender som har skrivit den. Ganska häftiga ingredienser och recept och lite annat roligt. Idag så kommer vi göra en drink som heter Automobile. Automobile är gin, whisky och sötvärmet och apelsinbitter. Det är en drink som ska röras, så jag har tagit Grey Goose glas för att röra den. Vi sätter igång direkt helt enkelt. Där så börjar vi med att fylla vårt glas, rörglas. Där. Kommer röra runt den lite snabbt bara för att kyla ner själva glaset. Häller ut vätskan som blir över där. Eller själva vattnet som har smält. Sådär. Nu ska vi se. Där, det ska vara lika delar av allting. Så vi börjar med 2 centiliter elephant gin. Kör jag på. Men av valfri ginsort. Där. Hade vi våra 2 centiliter. Och så kör jag 2 centiliter whisky. Och whiskyn är Tullamore Dew som jag kör på. Och så kör vi 2 centiliter av vermut. Jag kör på antika formulan. Den här har ganska mycket torrhet men har lite lätt vaniljtoner med väldigt, väldigt mycket rössin toner skulle jag faktiskt nog säga. Väldigt god. Där, då har vi nästan klara. Sist men inte minst 2 droppar av apelsinbitter. Där. Och så rör vi runt den. Så. Tar vi fram vårat glas. Och som garnish på den här drinken så tror jag faktiskt att jag kommer köra på apelsinzest. Bara en liten bit. Sådär. En liten fin zest. Sådär. Då var den klar. Nu är det dags att smaka av den. Apelsinzesten har självklart det som är mest framhävande. Den här var faktiskt inte dum. Ja, den här var faktiskt riktigt bra. Okej. Vilka skulle jag kunna rekommendera den här till? Den här drinken skulle jag rekommendera till folk som gillar lite spritigare drinkar. För er som gillar till exempel en Negroni, en Americano, en... Vad ska vi ta? En Old Fashioned, Vesper, Martini, Manhattan.
Den här drinken till er. Den var faktiskt väldigt god. Jag kan tänka mig att dricka flera stycken. Alltså, dricka ett par stycken på en kväll. Kan vara gott. Efter maten. Någon kaffe till, någon kaka. Någon... Alltså vad som helst. Mm. Det var allt för det här avsnittet. Hoppas ni tyckte att det här var roligt, intressant eller på något sätt gynnande för er. Om det var så, då tycker jag att ni ska ge en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Och du, ta det lugnt, drick lugnt, så ses vi. Peace. Alltså man känner verkligen de här smakerna från de olika ingredienserna. Man känner russinen, alltså från själva värmeten. Man känner den här whiskykänslan, alltså spritigheten. Man känner enbären, ginnen ganska tydligt. Apelsinen är där och...